Ja, det kommer bli ruggigt spännande kvällens omgång i Hockeyallsvenskan. Det börjar ju lacka mot... ...jul här då. Det gäller att spela in poäng. Det är tätt i botten. Höll jag på att säga, det är ju inte så tätt. Östersund har ju hittat vägar att förlora även om matchen har varit jämna. Och Västervik har ju börjat närma sig, tycker jag. Så det gäller nog för BIK Karlskoga att hålla undan här och börja ta poäng. Jag tycker imorgon AIK Östersund, är inte självklart att någon vinner där, men AIK är ruggigt starka hemma. Fysiska, och går rakt på mål, duktiga på andra puckar och skapar från andra pucklägen. Och de kommer att räka på, jag är garanterad på att det kommer göras över 5, 6, 7 mål där. Sen när de fördelar sin annan sak. Däremot Brynäs och Almtuna tror jag kommer bli en tät historia. De har ju ganska täta matcher mellan varandra. Jag tror inte det kommer sluta mer än max 3 mål var på något sätt. Så att det kommer bli en jämn historia. Däremot, det Löven visade, Björklöven visade igår, var otroligt bra hockey första. Då menar jag totalt sett. Man var väldigt duktig utan puck, vilket gjorde när man ställde om. Man hade många option att spela pucken och det gick väldigt, väldigt fort. De attackerade mål och vann andra puckar och skapade returer. Det var så man gick igenom. Gick ifrån till 3-0. Så att BIK får nog ta på sig halsduken där uppe och vara med och åka skridskor om det inte ska dra iväg. Om Björklöven inte har hybris igen, som man har haft lite på hemmabanan. Kalmar, Södertälje, vi får se om Södertälje kan steppa tillbaka. De har ju som sagt 9 vinster innan förlusten igår och faktiskt så var tredje perioden väldigt, väldigt bra. Kalmar bjuder ju på otroligt mycket mål hemma. Det är målrikt. Och det är fantastiskt lag, de kan ligga under och komma tillbaka. Så jag tror att det kommer bli mycket mål imorgon också faktiskt, ska jag säga. Sen tycker jag att SSK har spelat en otroligt bra defensiv på borta is. Inga gap mellan lagdelarna, man har hållit ihop bra. Och apropå det här med omställningen, när då Widell och de här och de tappar folk på väg framåt, så är ju Widell inte bara seriens bästa forwards, ytterforwards tycker jag. I lite konkurrens med Mark Eriksson just nu. Man har Mice Powers och grabbarna i Löven som är starka. Mora, Västervik, ja Mora programmedel ska de vinna, men Västervik är luriga just nu tycker jag. De har fått lite grann att luta sig mot tycker jag. De ser lite mer homogena ut i spelet och gav ju Västerås en match här som slutade i overtime-seger sist där. Däremot så är det också spännande att se Nybro-Djurgården. Jag har själv spelat i Nybro en gång i tiden, även om det var länge sedan i gamla Victoria-hallen. Och lapp på luckan en fredag, lite glögg, druckit lite glögg där smålänningarna. Så kan jag garantera att det kommer att bli tryck där. Och har inte Djurgården blåställe på sig då kommer det bli problem. Så att jag tror på en tight match. Jag tror Nybro har anfall. Det som har imponerat på mig är att det är Nybros offensiv. Att man har vågat anfall där med mycket folk. Och Tommy Sönsson har koll på det där. Han har gjort ett fantastiskt jobb så här långt och det gör han ju. För övrigt var han här, tycker jag. Taif Vik, där tror jag kommer bli tufft. Jag tror kanske till och med en seger till Tingsryd. De har sett starka ut och Arto där har prioriterat en stark defensiv och därifrån har man ställt om. Så jag är imponerad så här långt. Jag tror det kommer bli en batalj. Jag tror att det kommer bli ganska mycket mål i varenda match. Utom Brynäs Almtuna. Det blir spännande ikväll. Vi hörs.